Jag heter Lars-Axel Nordell och jag är kristdemokratisk riksdagsledamot, sitter i kulturutskottet. Brukar du ofta besöka museum? Inte jätteofta, men det blir då och då några gånger per år som jag besöker olika museer. Nyligen har jag varit till Fotografiska museet till exempel och det var en speciell upplevelse, det var jättefint. Tycker du museer ska vara gratis för alla? Gratis för alla? Alltså, vi har ju sagt det att det är en sak som museet själv får besluta om hur de vill använda sina pengar. Och när vi sa det till dem efter det vi tog över regeringsmakten så sa de att de ville satsa de pengarna på annat istället. Och då tyckte vi att det var fel att vi politiker skulle sitta och säga då att de är tvungna och ha gratis inträde och sen skulle de inte kunna satsa de pengarna på det som de tyckte var viktigt. Så att därför så tycker inte vi att det är en politisk fråga. Vilka föremål, om du får personligen får välja, vilka tycker du ska finnas kvar i framtiden? Dels de gamla föremålen som vi har bevarat sedan urminnes tider, de är viktiga för framtiden att vara rädd om. Man kan inte spara allt, självklart inte, men det som man bestämmer sig för att de här föremålen är viktiga, de ska man vara rädd om. Och sen om man tittar i samtiden, alltså det som händer nu, vi måste tänka på också vilka föremål som vi vill spara. Sen handlar det ju naturligtvis om både det materiella kulturarvet, men sen handlar det också om det immateriella kulturarvet, det vi inte kan ta på. Och det måste vi också börja jobba med i Sverige, alltså värderingar, dialekter, språk, folk, traditioner och så vidare. Det ska vi också vara rädda om och bevara för att kunna visa upp i form av typ ett museum. Museer idag är vad jag tycker mer anpassat för äldre och småbarn. Hur tror ni att ni skulle kunna göra för att locka dit fler ungdomar? Jag tror att det är nödvändigt att kanske något mera interaktivitet. Kanske att man, till exempel när det gäller digitaliseringen, så det är också en fråga om att göra det mer tillgängligt. Att kunna också via en dator kunna gå in och titta på föremål som finns på ett museum. Kanske vrida och vända på föremålet och se. Och då tror jag inte att det istället för att besöka museet sen, utan snarare tvärtom, det kommer att skapa ett intresse för ungdomar. Åh, den där var häftig, det måste jag kika på riktigt. Så att jag tror att det snarare skapar, som sagt, ett suget intresse att komma till museet om man också har smygkikat lite grann på grejerna innan. Det finns ju vissa problem med pengar för att kunna fixa det här. Vem tycker du ska betala för det här? Nej, men det är klart att det måste vi ju göra tillsammans väldigt mycket. Det finns ju privata museer, visst gör det det. Men sen finns det också sånt som inte är kommersiellt intressant. Och då måste vi tillsammans i det offentliga vara med och finansiera sådana saker. Alltså kultur som inte kan stå på egna ben måste det finnas möjligheter att backa upp, understödja som det heter, ifrån det offentliga. Och då är det ett ansvar både ibland från regionen eller kommunen och ibland och ifrån staten. Så där finns det ju redan idag ett delat ansvar för olika museer. Sen finns det ju privata också och det är bra att det finns olika saker. Hur skulle du vilja att museum såg ut om 10-20 år? Ja, men jag tror att de museer som finns, de ska göras tillgängliga. De får inte upplevas mossiga, utan de ska upplevas att man ska känna en attraktivitet när man går dit och uppleva att åh, det här var häftigt. Det tror jag är en viktig upplevelse. Att man, och så berättar man kanske för sina kompisar att det där var jättebra, det måste du också gå och titta på. Så att man inte gäspar och tycker att det var ju något tråkigt, utan att det ger någonting. Och när det gäller just kulturfrågor så är det ju både, handlar det om våra rötter. Det ger oss rötter till vår historia så att säga, och det ger oss också mening i nuet och visioner för framtiden. Och de här 10 åren, det är ju framtid, inte så långt fram, men ändå något som vi måste också planera för nu. Och då handlar det om att göra det så intressant som möjligt med olika utställningar som kan locka intresse.